Tack så mycket Anna. Jag håller verkligen med och ser fram emot de här diskussionerna. Innan vi går vidare till företagsbesöket på NKT så har det tagits fram en film till dig Anna för att visa upp Blekinge och precis som du nämner det här samarbetet som finns inom länet. Så det är en samverkansfilm som tagits fram för att visa vad som finns i Blekinge. Så låt oss börja med att titta på den. Galjonsalen på Marinmuseum i Karlskrona. Jag heter Katarina Rosenqvist och jobbar som näringslivsstrateg på Region Blekinge. Hej Anna, jag heter Anders Johansson och arbetar som rådgivare på Almi här i Blekinge. Anders, visst är det inte svårt att få känslan av att vi befinner oss mitt i Östersjön, endast 26 mil till Polen, en stor exportmarknad för många företag. Är det sant Katarina, det är verkligen en skön känsla. Och du Anna? Visste du att Blekinge, trots att vi är ett litet län, har det största exportvärdet i Sverige när det gäller per capita-nivå? Dessutom visade den senaste statistiken att Blekinges exportföretag har ökat trots att vi har varit inne i en pandemi. Det är Blekinges internationellt konkurrenskraftiga stora företag som står för merparten av den ökningen. 90% av allt exportvärde utgår från de stora företagen och endast 10% de mindre företagen. Det är en viktig tillväxtfråga för Blekinge att fler småföretag har modet och viljan att vilja ge sig ut på internationella marknader. På Almis arbetar vi tätt tillsammans med Region Blekinge i ett EU-projekt för att stödja företag som vill ut på nya marknader. Ett exempel där vi har gett företagsstöd är World of Fires och Ina Höje som designar och säljer yogamattor. Hon lanserar sina produkter nu på Amazon i Tyskland. Och Nina står för mycket som är väldigt rätt, den skandinaviska designen, och hon uppfyller de kriterierna som är väldigt viktiga för framtidens företag. Att de är innovativa, de är hållbara, de jobbar digitalt och har en internationell vilja på nya marknader. Spännande! Vi vill också passa på att lyfta fram det arbetet vi gör inom Business Blekinge. Tillsammans med kommunerna, Blekinge Tekniska Högskola, våra kluster och Science Parks i syfte att öka våra möjligheter att få fler nya etableringar till Blekinge och även fler expansionsinvesteringar i befintlig industri. Industrin är extremt viktig för Blekinges tillväxt. Lyssna här på Ingela Håkansson från TechTank. Hej Anna! Ingela Håkansson heter jag och jobbar som klusterledare för industri- och teknikklustret TechTank. TechTank är ett så kallat klusterinitiativ, vilket innebär att näringslivet jobbar tillsammans med samhället och akademin med en gemensam agenda för att stärka industrins tillväxt och konkurrenskraft. Vi har idag ett 40-tal medlemsföretag som har ungefär 7000 anställda och de finns i hela regionen. Majoriteten av de stora industriföretagen, Volvo Cars, NKT, Rockstech, Chilo med flera, men också små och medelstora företag som många gånger levererar till Volvo och Scania, men också till kunder som Audi, Volkswagen, GKN, Saab Aerospace och Aston Martin. Vi arbetar nära företagen och bidrar med relevanta insatser inom kompetens, teknik och affärsutveckling. Jag har genom åren stöttat företag att hitta nya marknader utanför regionen, både nationellt och internationellt. Och vi jobbar proaktivt med att öka mångfalden och jämställdheten i företagen. Många av våra företag har en lång och gedigen erfarenhet och kompetens inom att just forma material, det vi kallar för formningsteknologi. Och detta har också bidragit till att RISE finns etablerat i regionen och att vi också har ett center of excellence inom just forming and stamping. Volvo Cars aviserade i veckan att man nu har en helt klimatneutral produktionsenhet och målet är att alla enheterna ska vara detta till 2025. Hållbarhet och cirkulär ekonomi är högaktuellt för företagen och dessa frågor kommer vara drivkraften för nya innovationer och vara en viktig del av utvecklingen framåt. Tack!
Flera av Blekinges styrkeområden spelar stor roll för hållbar utveckling och grön omställning. Förutom formningsteknik och material så har vi marinteknik, digitala teknologier som är andra styrkeområden som är oerhört viktiga för Sveriges utveckling. Hör här vad VD för Blue Science Park och Network säger. Hej Anna och välkommen till vackra, soliga, spännande Blekinge. Jag heter Jörgen Adolfsson och är VD på Blue Science Park i Karlskrona. Vi är en science park, en innovationshub, ett ekosystem, en mötesplats. Och vi finns till för att tillsammans med våra medlemmar och intressenter accelerera digitaliseringen i det blekingska näringslivet och samhället. Och det gör vi genom att samla individer, organisationer och företag för att prototypa i våra testbäddar, köra skarpa utvecklingsprojekt, utbildningar, workshops, nätverkande. Digitalisering och digitala teknologier är ju skarpa, effektiva, kraftfulla verktyg som vi kan använda för att adressera de utmaningar som vi står inför, företag såväl som samhälle. Det handlar om kortare ledtider, lägre kostnader, mindre klimatpåverkan, bättre produkter och tjänster, bättre medborgarservice och så vidare. Och löser vi de här utmaningarna så stärker vi också AB Sverige och våra företags konkurrenskraft. Så slutsatsen är tämligen självklar. För att främja exporten så behöver vi stärka konkurrenskraften och det gör vi genom ökad digitalisering. Välkommen till Blekinge. Hej Anna och välkommen till Network Science Park i Karlshamn. På Network Science Park så jobbar vi inom tre fokusområden. Digitala medier, intelligenta transportsystem och energisystem. I området digitala medier så gör vi bland annat ett arbete inom EdTech. Och EdTech står ju för Education Technology, framtidens lärande. Inom området intelligenta transportsystem så jobbar vi med elektrifiering av vägnätet. Och där håller vi på med en stor genomförbarhetsstudie. Inom området energi och energisystem så jobbar vi bland annat med att titta på fjärrvärme och fjärrvärmeutveckling. Och i det fallet så är Karlshamn nästan helt grönt när det gäller fjärrvärme. Och vi driver också ett stort energikluster. Det som binder samman våra fokusområden är digitaliseringen. Och digitaliseringen i sin tur ger ju den här effekten inom den stora omställningen där vi arbetar med grön omställning. Allt detta gör vi för att företagen här ska kunna utvecklas och komma vidare. Många jobbar redan på en internationell marknad och många behöver vi ha stöd och hjälp för att komma ut på en internationell marknad. Detta är vad som händer i Karlshamn. Avslutningsvis, en viktig framgångsfaktor för Blekinges tillväxt, företagens tillväxt och inte minst kompetensförsörjningen för företagen är att vi ser fortsatta satsningar på Blekinge Tekniska Högskolan och deras framgångsrika forskning kring hållbar utveckling, marinteknik och mjukvaruutveckling. Bara för att nämna några exempel. Hör vad företagen säger om att verka i Blekinge. Vilka fördelar som finns. Och ta det med dig nu när ni lägger Sverigepusslet, då hela Sverige ska exportera. Ja. Där hade vi ett vykort från Blekinge med hälsningar till dig, Anna. Och en nyhet för mig i alla fall när jag såg den här var just att det är de stora bolagen som står för 90% av exportvärdet i Blekinge. Och därför gör det mig glad att kunna välkomna nu NKT. För vi ska ut på Verkö i Karlskrona skärgård och göra ett studiebesök där ute. Så jag välkomnar Claes Westerlind, platschef på NKT Karlskrona, Karina Lindberg, marknadsansvarig för högspänningslösningar och Marcus Degerskär, facklig representant IF Metall. Varsågoda att presentera NKT och vi kommer även kolla på en film. Och Anna, du är välkommen att lämna kommentarer och frågor under både presentationen och efteråt. Jag lämnar över golvet till Verkö. Varsågoda. Så, hej Anna. Kan ni höra mig nu? Ja, som Jenny sa, Claes Westerlind heter jag och är platschef för NKT Karlskrona och tillika del också i koncernledningen för NKT globalt. NKT är ett relativt okänt företag, Anna, här i Sverige.
Och kanske också internationellt, om vi går till den första sliden, om vi delar den. Så är vi ungefär 3 500 anställda, Anna, globalt, varav ungefär 1 000 av dem finns här i Karlskrona. Jag sa att vi är relativt okända, inte här i Blekinge, kanske i Sverige och kanske i världen, men absolut inte okända när det kommer till grön omställning och krafttransmissionslösningar i världen. Då är vi ett välkänt varumärke och vi står på förfronten av det som är möjligt att leverera idag. Vi har drag på en lång historia, över 100 år. Delar av den här verksamheten på NKT var ägda av ABB en gång i tiden här på Verkö. Vi såldes till NKT från ABB 2017. Och även ABB har en lång historia som du känner till. Och NKT också på sin sida kommer en lång historia. Vi är en kabelleverantör. Och då är det inte kablarna man tänker på när man kopplar in sin dator hemma. Utan det här är de kablar man till exempel har i väggarna på industriella företag. Eller som vi fokuserar på här på Verkö. Då pratar vi om krafttransmission på höga spänningsnivåer upp till 640 000 kilovolt. Så typiskt anslutning av havsbaserad vindkraft eller sammankoppling av länder för energiutbyte. Förra året så omsatte vi ungefär 1,4 miljarder som hela koncernen. Här i Karlskrona, ni var inne på det innan, så är de stora företagen starkt exportberoende. 99% av vår omsättning under detta året går på export. Så vi är helt fundamentalt beroende av den globala marknaden och våra möjligheter att kunna agera på den på ett bra och konkurrenskraftigt sätt. Och det härrör sig inte minst till att den gröna omställningen är inget lokal företeelse här eller regional företeelse. Den är både inom hela EU och inom hela världen. Och det är den som vi har vårt sikte inställt mot. Vi är en global organisation. Vårt huvudsäte finns i Danmark. Vi är listade på den danska börsen, men vi har fabriker runt om i världen och personal på ännu fler ställen. Vi går till nästa slide. Vi tar vårt miljömässiga fotavtryck på väldigt stort allvar. Vi har en ambition att vi ska minska våra växthusgasutsläpp med 5% per år. Vi har givit starka commitments mot Scientific Based Target Initiative kring global temperaturökning i världen på 1,5 grad. Och vi jobbar hårt med det här både på det strategiska planet som du var inne på innan Anna, men också på det operativa planet år för år. Och jag kommer komma tillbaka till det lite senare också i presentationen. Och en del i detta såklart är att vi gör ju lösningar för att våra kunder och länder ska kunna minska sina miljömässiga avtryck, till exempel när man utvinner olja, till exempel när man transmitterar vindkraft in till land till konsumenterna eller för handel mellan länder. Men vi jobbar också väldigt mycket med den egna verksamheten. Hur kan vi ställa om till exempel vår egen bilflotta till elbilar? Hur kan vi ställa om hur vi värmer våra anläggningar runt om i NKT? Och som ett exempel här i Karlskrona så har vi sedan några år driftat den här anläggningen helt på grön el uteslutande. Om vi går till nästa slide. Här har vi en bild på fabriken som den ser ut, Anna. Jag hoppas att du kommer att besöka oss. Då kommer du inte att se det som är på den här bilden, utan då kommer det stå ett systertorn till det tornet som du ser i bakgrunden. Och du kommer att få se en bild på det alldeles strax. Vi är i en expansionsfas för tillfället där vi håller på att bygga ytterligare ett torn och en mängd nya maskinlinjer för att kunna tillgodose det behovet som finns både på EU-nivå men också globalt av krafttransmission för den gröna omställningen. Vårt huvudfokus är på de allra högsta spänningarna och på det som är mest komplex inom krafttransmissionsindustrin. Vi brukar skoja internt och säga att vi fokuserar på det som är långt, tungt och stort på den här fabriken. Det är det vi arbetar med, det vill säga de allra högsta transmissionsspänningarna och de allra tyngsta kablarna.